Nu ska vi använda oss av de kunskaperna vi har fått om material, både standardmaterial och jag tror att vi också tar en architectural material. Visserligen har jag inte photometric light i den här scenen, men ni kommer se hur materialet fungerar i alla fall. Jag har öppnat upp scenen rummet 01. Jag går till rullgardinsmenyn Customize och väljer Preferences. Jag vill nämligen avmarkera Texture Coordinates. Se till att den är avbockad. Jag vill inte använda det i den här scenen. Jag kommer senare förklara vad Use Real World Texture Coordinates, vad det innebär. Vi klickar OK. Jag hämtar upp min materialeditor. Vi ska skapa två stycken standardmaterial här. Jag markerar den första slotten så jag ser att det är vitmarkerat. Jag ger den ett namn. Stolsmaterial A. Jag tar tag i den här stolsmaterial A, släpar över den och släpper den vid sidan om. Då ser vi att den heter ju också nu stolsmaterial A. Då byter vi det till B. Jag klickar i stolsmaterial A igen. Jag ska ställa in en färg. Jag klickar i färgslotten vid sidan om Diffuse. Här ställer jag in en svart färg och klickar OK. Nu ser ni att även Ambient blev svart och det är för att den är låst emellan där. Specular vill jag ha en gråaktig färg. Så. OK. Nu drar jag upp värdet för Specular. Och nu ser ni att då börjar det bli lite blankare. Och Glossiness lägger jag där ungefär. Det blir lagom. Vi ska ha en bump map också. Så vi ser till att öppna upp paneldelen som heter Maps. Så drar vi oss ner här och där hittar vi bump. Vi klickar på None. Och vi väljer Bitmap. OK. Och här letar jag upp Leder Bump. Open. Så. Nu har jag skapat det första materialet. Jag trycker H på tangentbordet. Och jag får upp Select from Scene. Och vid sidan om Find så skriver jag ett S. Då ser vi att allting som börjar på S blir markerat. Och det är CTA01 som jag vill ha tag på. Och så håller jag ner Control och klickar på ryggstöd A01. Och klickar OK. Innan jag nu applicerar materialet så ska jag gå in och se till att Propagate Material är förmarkerat. Så det är förbockat här och det är det. Och nu väljer jag Assign Material to Selection. Nu ser ni att alla stolarna som är instant med den här har fått material på sig. Nu klickar jag i slotten vid sidan om. Den som heter stolsmaterial B. Här ändrar jag färgen till en brunaktig. Eller vi kan faktiskt ta och göra den lite gul, orange. Det är ju väldigt inne med en sån läderfärg. Sådär. Så. Och vi drar oss neråt här. Eller vi ska nog ta och ställa i ordning specular också. Vi tar en copy där. Tar tag alltså bara släpa ner. Och sen så ställer jag in att den ska vara mer vittig. Så. Jag drar mig ner till bump. Klickar på none. Bitmap. OK. Och leder bump JPEG open. Så. Nu kan jag klicka på den här stolen. Vi ska se till att det är propagate och det är det. Nu kan jag klicka på stolen här om jag vill det. Hålla ner control så de två är valda. Och sen applicerar jag assign material to selection. Och som ni ser så har nu bägge stolarna fått det materialet på sig. Vi klickar i slotten vid sidan om och där skriver vi bord. Och så klickar jag på standard.
Och nu vill jag byta till architectural. Okej. User defined. Där väljer jag, vi ska flytta upp den så vi ser. Där väljer vi wood varnished. Som ni ser så finns det ingen bitmap eller något sådant i. Det måste vi själva lägga till. Så vi klickar vid sidan om diffuse map. Bitmap. Okej. Och här väljer vi cherry, jpeg och open. Vi klickar i show standard mapping viewport. Och så klickar vi på bordsskivan. Och assign material to selection. Nu får jag upp den här lilla varningsmeddelandet. A material with the same name already exists in the scene. Do you want to replace it? Rename it. Då finns det alltså redan ett material på bordsskivan. Då väljer vi replace it. Okej. Och nu har det materialet kommit på. Vi stänger ner material editor och så renderar vi. Och som ni ser är det här scanline rendering. Och här har vi nu våra material.